C-tåg. Så vi skickade han längre längs längre. Ska det vara så jävla svårt att skilja på vad som är mitt och ditt? Ja. Ska det vara så jävla svårt? Vadå? Vad fan, vadå mitt och ditt? Vad fan pratar du om? Ska det vara så jävla svårt, David? Ja, vad fan håller du på med? Jag fattar ingenting, för fan! Aj, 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 aj. Jag kan inte hända den. Det är så jävla skönt, va? Ja, där ser du hur det går när man fuckar upp det på någon annans distrikt. Din lilla jävla nolla. Jonas, måste du smaska? Du ska inte äta så mycket nötter, du vet hur det blir i magen. Jag fattar fan inte vad ni pratar om! Ja, nu är det svårt för oss att veta hur korkad du är. Men trodde du seriöst att du skulle komma undan med det? Du gjorde för en timme sedan. Ha? Det trodde han. Despacito, I don't know the word. Sing burrito. La babararito. Men vad fan håller du på med? Du kan springa runt här, jag såg dig inte för fan! Såg mig inte? Är det bara för att jag är ett dvärg eller? Va? Va? Men för helvete, jag menar inte så! Det är inte för att du är dvärg. Du är ju dvärg. Men kort sagt, lite kort sagt, vad fan. Du kan inte springa runt och skjuta här, det måste du fatta! Bli livrädd för fan! Jag gör fan vad jag vill! Du fattar inte vilka du har jävlat med! Hallå? Hallå? Atlas, kan du slänga in produkten? Så får vi kolla. Oj. Jonas, kan du ta smaka? Nej. Mario, så vet du skulle äta. Eller vänta, vad heter han i Snabba Cash? Jorge. Vet du Jorge? Jag vet. Nej, vänta. Du dömde då. Nej, men du kan inte smaka för henne. Smaka för henne. Atlas! Gör din grej. Nej! Nej, snälla. Nej. Nej! Nej! Atlas, skippa leksakerna och ta i målhandskarna istället. Gör din grej, Atlas. Nej, inte det! Måta mig! Inte det! Sluta! Sluta! Det räcker. Baskvi, viska, busvi. Fasol? Jag vet inte. Jag har inte tagit ert jävla knark! Knark? Nej. Knark är olagligt. Ser vi kriminella ut kanske? Nej. Va? Det här. Du har snott våra fucking kantareller. Va? Fattar du det? Handlar det här om några jävla kantareller? Herregud. Hur fan skulle jag kunna veta det? Åh, men herregud. Lugna. Kolla skiten här för fan. Vi har satt upp såna här i varje jävla distrikt. Va? Det är våra fucking kantareller. Nej, men för fan sluta nu. Jag har inte sett era jävla skyltar, jag lovar. Jag ser inga glasögon på mig. Nej, men vad fan. Du ljuger! Nej, Atlas. Ge slut på den här jävla kantarellinkräktaren. Bort med han. Nej, jag lovar! Jag lovar för fan! Nej! Bra spin, bara känner du måste vara kantarelli. Va? Nej, jag vet inte fan. Ska vi
blir smörslungan med kanske. Det låter jättebra. Ja, men vi tar smörslungan. Kanske på en toast. Mm. Gott. Mm. Det tumpar inte det. Kristina Cantarell. Hon är min stuvning ikväll. Och den...